I augusti startar ett helt nytt projekt med Köpings kommun som projektägare. Det handlar om att skapa bättre förutsättningar för ensamkommande inom ramen för den så kallade gymnasielagen att nå arbetsmarknaden efter slutförd gymnasieutbildning. Jobbguide till ensamkommande ungdomar, som är namnet på projektet, har beviljats 700 000 kronor från Länsstyrelsen. Det är ju så att de här ensamkommande, de har ju fått uppehållstillstånd lite olika längd, men nu börjar det närma sig för merparten av dem att börja söka jobb. Och nu när corona har kommit och det är svårare för ungdomar överlag, så är det ett större behov för den här gruppen att knyta kontakter.